Brorsan! Välkommen. Ni är fullt hus, som vanligt. Hej, mamma. Oj, vad gammal du börjar se ut. All den skit vi har inom oss, det är ingenting som försvinner. Utan det kan man bara ta tag i själv. De vill inte att vi pratar om sånt som jobbigt. Det är lite av en jultradition här. Det är dags att de bryter den nu. Pappa! Ett barn! Alla vet nu. Jag kommer hem igen till jul. Juldagen på TV4. I 40 år har de underhållit flera generationer. Det ser ut som en plan. Se en ny dokumentär om succén. Harry och Doris, lilla hus. Exklusivt material. Det är nästan osams där ett tag. Och spännande historier bakom kulisserna. Jag tror att Gösta dog vid det tillfället. Lysande Jönssonligan, 40 år. Annan dag jul på TV4 Play och TV4. Ja, det var det. Tändas tusen. Känn julens värme med några av Sveriges bästa röster. Elin Sjöholm och Anna Stadling, Anna Bergendahl, Tusse, Frida Örn och Bo Sundström. Strålande jul från Luleå. Julafton på TV4 Play och TV4.